Okej. Tack för andra halvan. Vi pratade om domänspecifika språk. Jag tänkte att vi får ta ett exempel på ett sånt här syntaxpärdom. Sen ska jag ge lite exempel på att göra det i datan också. Men först på tavlan. Så jag vill definiera en datatyp för abstrakta syntaxträd för säg additiva uttryck. Så att jag gör en datatyp D som antingen är add, addera två stycken en, det är ett mellanslag däremellan, så det är ett träd med två stycken delträd i, eller så är det en variabel som är bara ett namn, eller vad det ska bli allt för tråkigt, en konstant som är säg en int, ett heltal. Så nu har jag definierat den i Haskell, en rekursiv datatyp där exempel på värden kan illustreras som add från två var x för uttrycket 2 plus x. Och som jag sa förut, vi kommer inte bry oss om det så där bort här uppe, den konkreta syntaxen, utan mest prata om den abstrakta syntaxen. Och då menar jag ett värde av den här typen. Så om vi vill ha semantik för den här datatypen, så eftersom det finns variabler i den, så måste vi på något sätt kunna slå upp värdet på dessa variabler för att kunna ge ett värde ut. Troligtvis, i slutändan måste vi få ut ett heltal. För om vi adderar heltal och har konstanter som heltal och variabler, vi kan räkna med att de också rimligen bör stå för heltal. Så det är frågan. Om vi börjar med de enkla fallen, vi skippar variablerna först. Hur kan vi definiera den här funktionen eval? Som då har typen, det är dubbla kolon i Haskell. Kolon, kolon för A-typ. Men det blir så mycket duttande på tavlan, så jag skriver enkel kolon för A-typ. Det är en del av tavelnotationen här. Så eval ska ta ett uttryck från E till... Ja, jag skriver ett int här borta. För i slutändan vill vi ha ett heltal. Så det är typen, och sen har vi vad eval ska göra på konstanter. Vi börjar där. Det bör rimligen vara någorlunda enkelt. Vi kan ge lite plats där också. Så vad ska värdet av en konstant vara? Vad är meningen med att göra till en konstant uttryck? Om det ska bara vara en int här, så har vi inte så mycket att välja på. Den här int vi har i vår kontext här är C-själv. Så om en syntaxträd som bara innehåller kon 3, så blir semantiken 3. Inte särskilt intressant än så länge. Sen är frågan, vad händer med eval av add? Kan vi säga x, y här. Så första frågan som man bör fråga sig när man programmerar eller man skriver vad man ska uttrycka sig, vad är det typer av argumenten? Så i det här fallet här tar vi c hade typen int. Vad har x för typ? Det som datatypen deklarerar här på någorlunda, det är också frågan om syntaxen. Vad betyder det när det står data och såna saker? Men det betyder är att add förväntar sig två stycken uttryck av typ e. Både x och y
Det betyder att jag kan inte returnera varken x eller y. Så vad kan jag göra egentligen med x, y och typen e? Så här kommer vi till en... Det kan jag värdera, precis. Och det är en princip ni brukar kalla på engelska för wishful thinking. Anta att jag har löst problemet redan. Vi vet hur vi översätter från syntaxträd till semantik. Och det använder vi oss av. Vi kan översätta x till ett tal och y till ett tal. Så vi anropar eval x och vi anropar eval y. Och då vet vi att det här är en int och det här är en int. Och vad ska vi göra med de två? Ja, plus. Ja, precis. Så eval x plus eval y. Det betyder två rekursiva anrop, en till vänsterdelen av syntaxträdet, en till högerdelen av syntaxträdet. Och resultaten vi får är två heltal. De två heltalen adderar med vanlig heltalsaddition. Så vi översätter alltså från en syntaktiskt konstruerad add till en semantisk funktion plus. Så liksom den kärnan i det här är att översätta add till plus. Men det viktiga är att vi också gör ett rekursivt anrop båda delarna av oss själva så att vi kan översätta det. Så den kommer att tugga sig neråt genom trädstrukturen hur långt det behövs och sen till slut nere i löven så får den lite konstanter och så börjar den tugga uppåt och så ner uppåt. Okej, nu är det uppenbarligen någonting som saknas. Om inte vi skriver någonting mellan i och in så har vi ingen sån tabell till hands. För det är inte så att det är av Gud givet vad x ska betyda i just juridisk syntax. Vi måste ha en typ för det. Så nu är frågan här, om vi nu skriver tabell. Då har vi i alla fall sagt, vi hoppas att det finns någon slags tabell där vi kan slå upp de här variablerna. Och det betyder att den här funktionen eval, från att vara en funktion från e till int, nu har vi en funktion från e och tabell till int. Det betyder att det jag har skrivit hittills måste justeras. Jag måste ha en tabell med mig in här, som jag i och för sig inte bryr mig om. Jag får en tabell, men jag behöver inte slå upp någonting i den här, som jag vet att konstanten c och värdet c, oberoende vad som står i tabellen. Jag har också en tabell här, och den behöver jag bry mig om. För eftersom jag har ändrat på typen på eval så är det här inte längre ett korrekt uttryck. Eval x saknar någonting. Den har fått ett syntaxträd men den har inte fått någon tabell. Så vad ska jag skicka med? T. Så eval xt och eval yt. Jag tar samma syntaxträd och talar om för alla delberäkningar att det är det syntaxträdet som gäller. Det ni slår upp någonting, det är det jag får in från början som kan användas i båda delarna. Okej, okay, så i sista steget då så måste man på något sätt slå upp variabeln v i det här syntaxträdet. Har vi något bra exempel på, ja, vi kan, nu är vi wishful thinking här, vi säger slå upp v i t. Då har vi i alla fall delegerat problemet ett steg bort. Så frågan är nu då, först, vad har slå upp för typ och vad har slå upp för definition? Så typen, även om vi inte riktigt vet hur vi ska implementera den, kan vi skriva upp relativt enkelt här. För vi ser nämligen vad den har för värde.
Vad har det för typ? Ja, det är en string, en textsträng, som string. Så det första argument är slope av typen string. Det här. Om vi kollar med det andra argumentet. Ja just det, nu har jag inte skrivit inte, men det är samma te vi måste skicka med överallt här då. Så det är en tabell. Och det är att jag inte talat om vad en tabell är. Än så länge wishful thinking här. Det finns någon datatyp som representerar en tabell. Och från en sträng och en tabell så måste vi få ut vad. Ja. En int. Precis. Och varför en int? Jo, för att det står att eval, givet två argument, ska vara lika med en int. Så den här är det enda som står på högerledet och det måste vara en int. Så nu har jag specificerat typen på slope, så då vet jag i alla fall någonting. Att ge den en textsträng som representerar en variabel och en tabell över variabels, olika variabels värden, då ska jag producera ett deltal. Och nu måste vi någonstans börja bestämma oss för vad tabellerna ska ha för typ. Och det här kan vi göra på olika sätt. Jag väljer att vara lite lat här. Jag säger, vi slår upp en sträng S i en tabell T är lika med T och S. Vad betyder detta? Om det här ska typchecka så måste T vara en funktion. Vad innebär det? Type tabell är lika med och en funktion från vad till vad. Och det är den får in S en string. Och den ska producera en int. Eftersom vi var tvungna att producera en int här. Så det är en metatabell här kanske. Det är inte en tabell där det är konkreta meningar med rutor och siffror och sådana saker. Men det är definitivt någonting som uppfyller typreglerna och som vi kan skicka in och slänga runt här. Så om man nu sammanfattar den här implementationen som du är komplett och man kan ju testa om den fungerar om det är från Python någonstans. Så det den översätter ett syntaxträd till är en funktion som tar en tabell och tabellen är en funktion. Så det här är exempel på en högre ordning än funktion. En funktion som tar en funktion för att om jag skriver ut explicit typen igen så har alltså eval typen e till, jag förkortar lite grann här, s till in, jag ser att det kan vara lite matematiska då ser jag bara konsekvensen. Så man kan säga att det här är typen, ja, vi kan göra en fil här bara. Då brukar man ha något här. Att den här typen, funktionen från string till funktionen från en tabell till ett heltal, det är det som är vår semantiska typ för våra uttryck. Det blir väldigt abstrakt här. Men alltså tanken är att för att kunna ge ett värde, en betydelse för ett syntaktiskt uttryck som kan innehålla variabler, så måste vi på något sätt i den här funktionen eval ha med en tabell som gör att vi kan slå upp variablerna. Och vi kan betrakta den inte som ett extra argument, så att vi har ibland eval ett argument, ibland två, ibland tre och sånt. Vi kan se att eval har ett argument. Det andra resultatet som eval får är en funktion. Den funktionen i sin tur får en tabell att slå upp i och räkna värdet. Så vi har, vad blir det, fem, ja, med typsignaturen är det sju rader då för en evaluator. Vad är det du ska tänka sig på svenska? Ja. Ja, och tabell, alltså tabell gör det här funktion. Känns funktionen slår upp lite. Ja. Funktionen slår upp här. Det enda den gör är att replicera det andra argumentet på det första. Så att vi kan förenkla definitionen.
slå upp V av T är faktiskt lika med TV. Men det kan ändå vara nyttigt att skriva ut den. Av två skäl. Det ena är att kanske förstå vad som pågår. Och det andra är för refactoring, så att säga. Man kanske tycker, okej, det här är en första matematiskt fungerande definition, men kanske vi faktiskt vill ha en representation i symboltabeller som ofta finns i kompilatorer, interpretatorer och så vidare, som är en lista av par av variabelnamn och värden. Och i fall det enda vi behöver göra är att byta ut funktionen slå upp på datatypen tabell. Istället för andra funktioner kan vi använda listor av par och så vidare. Men visst, i den här enklaste versionen så behövs inte funktionen slå upp alls. Vi kan bara applicera vår tabell på vårt värde som vi söker. Och det jag vill på något sätt ge reklam för här är den här wishful thinking design-principen. Att man försöker skriva en funktion. Man vet vad man har för indata, man vet vad man har för utdata. Man försöker se hur man kan bygga upp den strukturen någorlunda enkelt. Och så kan man se vad mer data behöver vi på vägen. Och sen gör man enklast möjliga lösningar av dem. Eller om man behöver en effektiv lösning i slutändan, kanske man behöver ändra vissa. Väldigt bandig och skriver man tangentbord efter det så blir det väldigt mycket trassel slut. Nu tänkte jag bara se ifall vi har någorlunda rätt här. Eval. Ja, det finns en annan eval här nere. Så det finns på vissa av föreläsningarna som är live coding pass och då finns det ofta en fil i Git-repot som är slutresultatet där jag hamnade. Eller slutresultatet från året innan eller något liknande. Så här är till exempel på en sån fil som jag bara bytte namn på från 2019 till 2020. Och syftet med den här snutten nu är att illustrera några av sakerna som man stöter på när man försöker använda Haskell som att man har tagit matematikinterpretator. Så första exemplet här är den avancerade definitionen av funktionen f. Och då, vi skrev ju förut på tavlan så f parentes x är lika med x gånger x, eller faktiskt vi kanske skrev snarare så där. Och om jag nu öppnar ett interpretatorfönster bredvid och testar f på 1 till exempel, eller f på 10 eller f på 1,7 eller på pi, ja, och så vidare. Så den här funktionen f uppenbarligen fungerar, den går att använda för att beräkna olika saker. Parentesen här kan man använda om man vill känna sig hemma bekväm med hur matematiken ser ut, men det behövs inte. Default om man skriver två variabler efter varandra i Haskell, till skillnad från matematik, är funktionsapplikation. I matematiken normalt brukar det betyda gånger. Man får vara beredd där också. Jag pratade om syntax förut. Att om man i matematiken, jag sa det för att det är bättre att tala, men jag skriver A, X plus 3 någonstans, eller 1 plus X är kanske det jag tycker. Så menar jag antagligen A gånger 1 plus X. Men det skulle ju också kunna betyda funktionen A applicerat på 1 plus X. Alltså om man skriver olika förenklingar, det här är lika med A plus AX och så vidare. Så att om, eftersom multiplikation är default i matten för att det blir två saker för varandra, så blir det tvetydigt när man använder en variabel för en parentes. Det är inte så lätt att veta om det är en funktionsapplikation eller en multiplikation. Så här skulle jag säga är entydigt, men det betyder funktionsapplikation. Okej, så här är ett exempel på en funktionsdefinition. Och om jag går tillbaka till interpretatorn, om jag bara skriver f här så kommer den att tala om för mig vad den tycker att f har för typ. Och den här typen är då, kan vi prata om lite mer sen, men först vill jag ge exempel på att man kan tvinga den att ha en typ. Man kan hävda att f, nu har jag skrivit f1 är lika med f här, så att vi har en annan en synonym till f som är f1, och den har typen heltal till heltal. Och det funkar alldeles utmärkt. F1 kan appliceras på 1000 eller något liknande, men f1 kan inte appliceras på 1,3. Då säger den
no instance fractional integer literal 1.3. Så när man skriver 1.3 så antar han att det måste vara något slags numerisk typ som stödjer bråk. Inget mer. Men det måste stödja bråk eftersom 1.3 är 1 och 3 tiondelar. Det kan vara rationella tal, det kan vara flyttal, men det kan inte vara heltal. Om jag definierar en annan version av f, f2 här, då kan jag använda den på 1.3 och använder jag den på f2 på bara 1 så kommer den automatiskt att tolka 1 som varande 1.0. Så att den det ser ut som att den gör någon slags automatisk typkonvertering här, och det beror på att när man skriver bara ett tal, så är det ett överlagrat tal. Den har inte bestämt sig än för vilken typ den ska ha. Och sen slutligen den mer generella typen F3 då, som är samma typ som själva F. Och det står egentligen att för varje numerisk typ A, givet att A är en numerisk typ, så har den här funktionen A till A som typ. Så att det betyder att man applicerar den på, ja, som jag visade förut, olika saker som pi eller nu ska vi se, tre fjärdedelar. Nej, okej, okay, jag har inte importerat rationella tal. Då kör vi och importerar den. Ser här, import, oops. Jag tror att det är det som är problemet. Oops. Mycket mystiskt. Heter den? Ah, vänta nu, vi måste se om jag har laddat in den igen. Nej, okej. Okay. Could not find module data rational. Data ratio. Okej. Okay. Det är väl att stava rätt. Men som tur har får man i alla fall lite återkoppling. Okej. Okay. F av 3/4. Så procent är det man använder för att skriva bråk. Om man explicit vill skriva bråk. Man kan ju också skriva F av 3/4. Problemet var att default, alltså den standardtypen man har om man använder division, så är standardtypen flyttal. Okej, det var ett extremt enkelt definition av en funktion och exempel på typer. Så num då, den här klassen som man hänvisar, den har plus gånger minus, men den har inte division. Så att om vi nu vill skriva en funktion som använder division, en ganska meningslös funktion här, funktionen g som dividerar x med sig själv. Om vi vill prova att använda g på 1 så blir det 1, och använder vi g på 0 så blir det none. Så none står för not a number, alltså ett av flyttalsstandardens, vad ska jag säga, icke-numeriska värden. Det finns flera olika sådana. Det finns också 1 delat med 0 och minus 1 delat med 0. Ja, och ett par till. Så om man nu säger till exempel, jag går tillbaka här. Ja, som det står här, som float double har, de har liksom finite precision, alltså de har inte oändligt många decimaler i sin noggrannhet. Vilket betyder förstås att de flesta reella tal finns inte med där. Det finns bara de reella tal som är tillräckligt enkla för att representera till datorn. Men det finns också några extra värden. Not a number, infinity, minus infinity och så vidare. Och man kan räkna med de här. Jag kan definiera inf som 1 delat med 0. Inf är inte error. Så det alltså finns standardiserat hur beteendet ska vara om man dividerar med 0 för ett tiotal. Det är ett värde som skrivs ut som infinity. Det finns förstås en bitrepresentation i datan av detta. Man kan ju testa vad som händer om man tar inf gånger 2. Eller inf upphöjt till 2. Oj. Eller inf delat med inf. Och då finns det då regler då som i den här IEEE-standarden för flyttal som säger att om man dividerar två oändligheter så vet man inte riktigt hur stora de är, och därför så vet man inte vad värdet blir. Så det blir not a number. Man har också testat andra saker. Är inf lika med inf? Ja, det är bra. Men om man nu säger let none lika med inf delat med inf, så en variabel som heter none, som har värdet none, så kollar man, är none lika med none? Nej. Ja,
exakt varför stannar det så kan man, det finns säkert massa väl genomtänkta idéer och sånt, men det är alltså inte fallet att alla flyttal är lika med sig självt. Och det är inte Haskells uppfinning, utan det här är liksom definitionen av flyttal är så. Det finns regler. Så varför tar jag upp det här? Jo, för att det finns alltid en gräns mellan den matematiska ideala världen och datorns implementationsvärld. Och man får vara pragmatisk i verkligheten. Det går inte alltid att implementera saker som finns i en mattebok. Oändligt noggranna definitioner av pi kan man ju inte praktiskt räkna med. Man kan liksom simulera dem och man kan hantera dem, men man behöver någonstans bestämma sig för vilka representationer man har. Så väldigt, väldigt ofta så är det double, alltså double precision floating point arithmetic, eller float, vilket är single precision floating point arithmetic. Och det man behöver vara medveten om är att man gör ju ett steg från en fin ideal värld till en verklig värld. Och jag vill illustrera det. Solrun is one of the assistants. We will soon move on to the other one. You can join for a while. I just finished this one. Så om man vill testa till exempel en sån sak som associativitet, alltså för reella tal i den matematiska meningen, så spelar det ingen roll vilket håll man sätter upp parenteserna. Så att om man sätter x plus y plus z eller x plus y plus z, så blir det samma svar. Men float och double är inte associativa. Inte generellt sett. Nu behöver vi inte bry oss om just fallet namn, men även om man inte tar med namn, som jag hade med exempel nyss, så finns det andra exempel. Så om man vill söka efter sådana exempel, så kan det vara lite svårt att veta var man ska börja, men det är alltid bra att då ha lite namn på saker och ting. Så vänstersidan, left hand side, som är en funktion av tre parametrar, är det ena uttrycket, och right hand side är den andra. Och det här är då en liten testfunktion för att testa associativiteten. Så den ger mig vänstra ledet, högra ledet, differensen, och den testar om de är lika. Så att om jag nu räknar ut, check, asoc, 1, 2, 3, nej, sorry, 1, 2, 3, så säger den 6, 6, 0, true. Inga problem, det är definitivt sant där. Och säger jag pi, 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 så säger den också, ja, 9, någonting då, och true. Men det finns, jag tror att när jag testade det enklaste exemplet som jag hittade, tror jag var detta. Om man summerar en tredjedel och ett i olika ordning, så får man inte samma svar. Om jag nu tar det här till full skärm, så ser man att där har vi en femma. Där har vi en trea. Så man kan säga att, ja, for all practical purposes, det är inte så noga. Och differensen som du ser är den minus 4 gånger 10 upp till minus 16. Så det är alltså 16 decimaler. Eller på den 16:e decimalen är det 4 enheter fel. Men det är inte lika. Det är inte matematiskt sett exakt. Och det kan förstås, om man har en oturlig matematisk algoritm eller man har en dåligt kalibrerad matris eller liknande, så kan det ju ändå att de här avrundningsfelen som då blir redan på sätta parenteserna till slut ackumuleras i någonting stort. Och det är ett område som vi inte bryr så mycket om den här kursen, numerisk analys, men det finns ganska mycket vetenskap bakom att hitta rätt ordning att göra sina multiplikationer, additioner och subtraktioner, så att man inte ackumulerar fel. Men det här är mest bara för att medvetande om att de fina lagarna som man tror alltid gäller, gäller inte riktigt. Ja? Ja, så det som orsakar det i praktiken är ju att en tredjedel kan inte representeras exakt i datorn, så det är ett visst antal bitar. Och när man sedan adderar det med 1, så skiftar man ut en bit. Så det kommer, eftersom det blir lite för stort, så får man inte plats riktigt med alla de bitarna, så de är lite mindre noggrannhet. När man adderar med 2, så får man tvungen att skifta ut 2. Det är inte exakt om det är en eller två bitar. Jag tror i alla fall att det är 3 bitar, andra är 5 eller någonting. Så ordningen man gör det, förlorar man lite precision. Allmänt sett, om man vill göra, vi kan se nu vilket är en, det här känns ju rättare, va? När det bara är 3 år. Och den här med 5 på slutet
känns som att den har gått lite off. Och då har vi tittat på definitionen. Så den första, att ta en tredjedel plus ett och sen lägga till ett, alltså bättre än att först lägga ihop ett och ett och sen en tredjedel. Om differensen i storlek mellan två operander är större, så förlorar man mer precision. Så man vill gärna samla ihop alla de små grejerna först innan man lägger till en stort. Skulle du ta en miljard plus en tredjedel, så är det kanske risk att tredjedelen inte överhuvudtaget hänger med. Och sen lägger vi på en till tredjedel tusen gånger, så kanske alla de tredjedelarna bara faller bort. Men hade vi först summerat ihop 1000 tredjedelar, så hade det blivit 330. Så hade det blivit 333,33 och sen ligger på en miljard. Då blir det säkert 1,3 miljarder åtminstone. Så att, det är i alla fall en bra tumregel. Men allmänt sett, det är bra att minimera antalet operationer och det är bra att involvera operatorer av samma storlek. Men det är egentligen inte innehåll i kurserna att vi ska titta på exakt den ordningen. Men det är viktigt att veta att man gör alltid en sån här leap of faith. Man hoppas att de flyttalen ska vara en implementation av de reella talen. Men det är de inte riktigt. Värt att notera kan väl vara också att det finns att typen int. Om jag skriver max int. Nej, okej, den heter inte så. Vi får säga max bound av typen int. Det där är det största värdet av typen int. Alltså av, ja. Är det i Haskell eller i så? Det är ju, nu vet jag inte om det här är 32 bitar eller 64 bitar, men det är alltså beroende på hur många bitar man har för att lagra sina heltal. Men notera att jag skrev int här. Det finns också typen integer. Om jag försöker skriva integer, så kommer den att klaga för att integer, oj. Integer. Den har ingen max bound. Integer är alltså en datatyp som har obegränsad storlek. Som jag skriver, säg 1738 upphöjt till 1000. Det blev några sidor siffror, men det är ett tal liksom. Det är definitivt större än max bound. Så det är bra att veta ibland att vill man räkna med godtycklig noggrannhet på heltal, så finns det datatypen integer. Ja. En integer är beräknad av själva Haskell. Ja, alltså i botten så finns det ett standardbibliotek som heter Bignum, som de flesta implementationer av dataspråk använder om man vill ha stora tal. Sen i vissa dataspråk så är det automatiskt, om det blir tillräckligt stort, så använder det double, och då blir det onoggrannhet istället. Så att JavaScript till exempel kör allting som double. Även flera bitar. Ja, alltså integer är egentligen en länkad lista av, ja, så det är en sån här siffra, liksom en siffra i taget, bara att varje siffra är typ 64 bitar eller 2 bitar eller någonting. Jag minns inte exakt vad representationen är, men det är en lista av komponenter, så att den kan läsa hur långt som helst. Ja, tills minnet blir fort. Antagligen kommer operationer att ta lång tid innan man börjar få minnet fullt. Men helt bra. Okej, vi ska se bara. Det var en till sak jag tänkte säga innan vi släpper in Sorun. First evaluator har jag gjort, Haskell type system. Ja, just det, jag skulle nämna här att jag har ju använt, och det har suttat ut den andra kanske. Jo, där. Så jag använder både type och jag använder data. Om vi nu pratar syntax och semantik här, så har jag alltså på något sätt implicit också introducerat en del av Haskells syntax för datatyper. Så att det här och deklarera ett nytt namn på en redan existerande datatyp. Så det är ungefär som om jag bara skulle skriva x lika med 3 plus 5 eller något liknande. Här är det ett namn, tabell, som står för funktioner från string till int. Så det är för bara att ge ett nytt namn till något som redan finns. Data är verkligen något som skapar en ny typ. En oftast, som vi använder, oftast kommer det vara en typ av syntaxfäl. Och då finns det ju ganska mycket syntax här. Det finns liksom lika med tecken, det finns lite olika ord, det finns streck här och så vidare. Och hela den
Om man inte är van vid Haskell så är det ganska mycket struktur som man får lära sig i hur man kan skriva datatypsdeklarationer. Så det är ju också ett språk i sig. Jag vill bara säga ett par ord om semantiken för dessa, vad en typ är. Så här är det ännu ett exempel på en DSL och ett domänspecifikt språk för att uttrycka datatyper. Så att vi har en här ger jag faktiskt inte den abstrakta syntaxen utan bara den konkreta syntaxen. Så allmänt sett, man kan tänka sig semantiken som mängder. Så att om jag har typen bool som är då logiska värden, så är semantiken för den här false och true. En mängd för två värden. Då har jag datatypen bool till bool streck där. Så semantiken av den är en datatyp av alla funktioner från bool till bool. Om man ska räkna upp dem, det var på två värden där, hur många värden får jag då? Hur många olika funktioner finns det mellan två booliska värden? Ja. Fyra. Ja, det är fyra. Och man skulle kunna använda Haskell-syntax för att beskriva dem. Men enklaste sättet är det nog att tänka sig, vad är en funktion från bool till bool? Ja, det är det värdet den ska ge för false och för true. Så det är en sån här tabell. Nu skriver jag bara false och true. För false, så den kan ge false i båda fallen. Det här är liksom en värdetabell då. Så det här är indata och det här är utdata. Så funktionen som alltid ger false, det är en av de fyra funktionerna. Funktionen false, true. Ja, jag får ge fyra sådana här listor då. Så det finns fyra olika sätt att fylla i de här två rutorna där nere. Antingen så ger den false, false. Den ger false true, den ger true false, eller den ger true true. Så orsaken jag ritar upp det här är bara för att ge en konkret känsla av att även funktionstyper representerar mängder av värden. De här värdena här, de är inte representerade så i minnet eller så. Och de skrivs inte så i syntax i källkoden heller. Men det är bra att tänka på dem i termer av det. Faktum är att vissa av de här har namn. Så, eller man kan skriva dem kortare. Så om den alltid är false, den funktionen kan skrivas som const false. Const är en högre ordningsfunktion som tar ett värde och ger en funktion som alltid ger det värde. Så det här är const false. Den sista här är const true. När mängden där är lika med const false. Är det någon som har något bra idé på vad den här kan tänkas heta? Ja. Ja, och det är funktionen som ger ut samma värde som den får in. Och den här då? In på första raden kanske i början. Ja. Invers. Invers, ja, den heter not. Det är ganska... Alltså booliskt logiskt negation. Så om den får in false så är den true, och får den in true så är den false. Så att den här mängden av fyra värden är semantiken för typen bool till bool. Sen naturligtvis om man har en funktionstyp med naturliga tal eller något som har flyttal och så vidare, så blir det oändliga mängder. Så det är inte så att man ritar upp dem i en enkel liten
person här. Men det är ändå bra att tänka på det här med att konkret, det är som man vill liksom representera de här värdena. Okay, so now we have 5 minutes left, and then we can leave the word to Soren to just say hi and tell us and cheers and what she's doing in the course. Alright, hi, I'm Soren. I'm a PhD student. Okay, any questions or comments? Then I should say that there are some exercises. Now I automatically switch to English, but let's do that for the last 2 minutes still. There are some exercises when it comes to enumerating values of types, and those are useful to get the feeling for this, the concrete what they are, and also because there is a very nice connection between type formation and simple algebra of natural numbers. So I don't remember exactly which number it is, but it's one of the suggested exercises for the weekly bonus points. So check it out. Okay, exercise session next.